tjejer, det är så fint väder idag. Är ni redo att börja träningen? Ja, ja det är vi. Och maskott, du då? Jag är redo. Okej, då börjar vi. Kaninerna är coola, kaninerna är bäst. Kaninerna kommer att vinna. Ingen protest. Och vädret är perfekt idag. Är ni redo att börja träna? Ja, vi börjar. Och nu kör vi. Grodorna är coolast, grodorna är bäst. Grodorna kommer vinna och ni kommer försvinna. Kaninerna är bäst. Lyssna knuppa, jag vet att du gillar att härma mig. Men vi börjar träna först, så gå iväg nu. Chans på er, stick. Alltså försvinn. Vi kommer vinna! Tjejer, ser ni någonstans att det står skrivet att det här området tillhör Diana? Nej, det gör vi inte. Inte jag heller. Då fortsätter vi träna då. Okej, nu kör vi. Grodorna är coolast, grodorna är bäst. Det gör man, kommer verkligen på det här. Nu tar vi hand om dem. Maskott! Hej, jag fattar! Kom, kör vi! Kaninerna är coolast, kaninerna är bäst. Kaninerna är coolast, kaninerna är bäst. Kaninerna är bäst. Berätta, Smile. Har du pratat med fotbollsspelaren? Vad de skulle puttade? Jag säga åt dem? De är fotbollsspelare. De har börjat bli kaxiga fotbollsspelarna. Putta Smile och grejer. Hej, jag behöver inte bråka med några fotbollsspelare. Hej, Smile. Diana och Koopa bråkar. Diana, hon har inte börjat bråka. Hon pratar bara lite än så länge. Du, ingen sitter på Diana, det lovar jag. Smile, grodorna är väldigt oförskämda. Varför står du inte upp för Diana? Diana har ju till och med en kanin, det är ingen fara. Jag tänker inte, Grannis. Du har inget val, Dima. Dima, du knuffade Smile och vad? Han reagerade inte ens. Alltså, du måste gå ta hand om honom nu, annars lämnar jag dig. Alltså, hör du? Lämna mig då. Han skojar, lämna dig inte. Alltså, ta hand om Smile nu. Alla basketspelare tycker du är svag, Dima. Skäm inte ut med mer, gå och visa dem istället. Och det säger du nu, Kostia? Tror du var min vän? Jag ska gå och visa dem. Ja, ja, gå och visa de där basketkillarna hur cool du är nu. Jag visar dem vem du är. Åh, det är min pojkvän, alla. Jag ska allt visa dig. Smile, är du redo att fightas lite bakom skolan sen? Ja, precis. Vågar du ha fight med Dima bakom skolan? Är du rädd nu? Åh, fotbollskillarna vill ha fight med mig. Hej, vad tycker ni killar? Ska jag ta den här fighten eller inte? Smile, det borde gå. Vill ni verkligen fightas med Smile? Alltså, jag vill egentligen inte bråka med... Ja, Dima, vi slåss mot dig bakom skolan. Mot er alla tre, faktiskt. Vad menar du med alla tre? Ni kommer få veta vem min vän är, så där så. Vad säger ni? Ska vi gå, killar? Ja! Ja, kom igen nu, Dima. Det här kommer bli så. Smile, vart ska du? En fight med fotbollsspelarna. Oh, Smile, snälla, slåss inte. Jag blir orolig. Allt kommer bli bra, Diana. Oroa dig inte. Okej, lycka till. Max, vart ska du gå? Dima vill fightas med Smile. Åh, snälla, lägg inte i, okej? Vadå inte lägga mig? Smile är min vän. Jag väntar på dig, Max. Kom igen, det är fight. Är ni rädda, eller? Va? Jag förväntade mig inte slagsmål i vår skola. Alltså, vad fick Dima med Smile egentligen, va? Alltså... Tjejer, det är på grund av Grönis. Det är hon som har vänt basketkillarna mot fotbollskillarna. Ja. Tjejer, tror ni verkligen att vi behöver oroa oss för våra killar? Alltså, det är Grönis som borde vara orolig för Dima. Alltså... Jag ska tävla med kaninerna. Det är faktiskt tråkigt med er. Ni är nybörjare. Hej, tjejer. Grönis lämnar mig till fred. Skvallerbilda! Hörrni, grodor, håll er borta från vår maskott. Åh, maskott, vi kommer inte låta dem förlämpa dig. De där grodorna irriterar mig så mycket, vad ska vi göra? Vad vi ska göra? Vi ska skvalla på dem att Diana Smile startade en fight bakom skolan. Åh, läraren kommer, vi berättar allt för honom nu. Hej, hallå, hallå. Åh, hej Mike. Åh, hej Mike. Grodor, varför är inte ni på lektion? Mike, något hemskt händer här. Någonting jättehemskt. Jag vet inte hur jag ska berätta det för dig. Tjejer, vad har hänt? Han har varit elaka mot er. Det är basketspelare Smile som gör någonting hemskt här. Gå och ta rätt på honom. De är bakom skolan. Gå och säg till Smile. Nu. Vet du vad, Mike? Smile mobbar fotbollskillen Dima. Det är mitt ex faktiskt. Tjejer, titta, läraren kommer. Oh, han är så cool. Cool? Tjejer, jag tycker han är knäpp och konstig. Laila, va? Han är faktiskt modern och cool. Titta, grodorna pratar med läraren. De vill att han ska tycka att de är söta. Tjejer, vi måste säga hej till honom nu. Okej. Vart är fighten? Vi ska visa dig.
Mike, hej! Tjejer, det där är bara för mycket. Tjejer, jag fattar inte. Är Mike vår lärare eller grodornas? Laila, saken är den att han är vår lärare. Vänta tjejer, vart har grodorna tagit honom någonstans? Shit tjejer, det är slagsmål och grodorna har skvallat på dem. Skynda! Är det bråk du vill ha, Dimma? Vad är det du vill egentligen? Nej, vad är det du vill för något? Hej, grannis, fotbollsspelare. Du vill ha en fight med oss. Är det den vill ha? Vi är här nu. Precis, Dimma. Och så leker du som en tjur med din fot. Alltså, du kan inte ens prata. Dimma, gör mig inte besviken nu. Smile, du gör mig galen, du vet det va? Är det den där killen? Jag gör den galen. Alltså faktiskt, jag bryr mig inte. Du bryr dig inte, men jag bryr mig. Löjligt, är det en fight ens? Dimma, snälla slåss mot Smile nu. Slåss, ta honom. Smile, vad väntar du på? Slå honom. Hej, nu är jag trött på dig. Här, håll den här. Jag är trött på dig med, Kostia. Du fixar det här. Hej, vad är det som pågår här? Nu slutar vi med det här, genast. Oj, lära Micke, vi kan förklara. Klara. Ja, en massiv sak hände. Alltså, Mike, jag har dålig tid nu. Nu slutar vi, det var gånggången. Till lektionen nu. Där hade du tur, Dimma. Vi fortsätter efter skolan. Ja, det ska vi. Till lektionen nu, kom igen. Ja. Dimma, varför slog du inte igen från första början? Grönis, lämna mig i fred. Shit, om man skriver i min reportbok att jag var med i fight, då kommer mina föräldrar mörda mig. Alltså killar, om mina föräldrar kommer få reda på det här, då kommer jag få trubbel. Skit. Jag kommer se åt Micke att jag inte är med mig mitt rapporteringsblock. Då kan du inte skriva någonting om fighten. Nej. Men det var ju Dima, inte du. Det kan vi tala om. Mm, det var faktiskt du som startade fighten. Alltså. Och vem var det som skvallrar för läraren om fighten då? Du kan ju fråga din grönis. Ja, vi har inte tjänat det i alla fall. Va? Dima, perfekt stund att klöpp Smile. Nu! Du lämnar mig fri, grönis. Jag är trött på dig. Smile, hör du? Han kallar dig för idiot. Vad sa du för någonting, fotbollsspelare? Hej, Smile, vad fan? Hej, alla ni som fightat. Rapportblocken till mig. Hörde ni? Ni är i trubbel, killar. Ni borde inte skrita så mycket. Måste du ta mitt rapportkort? Alltså, jag har inte slagit. Jag försökte bara... Jag sluta fred mellan dem. Hallå? Hörde ni inte? Ge er rapportkort till läraren, Micke. Varför började fighten överhuvudtaget? Vem är infiltratören? Vem är infiltratör? Wow, vad händer här? Vad händer? Åh, Smile, är du okej? Hej, Mike. Hej tjejer. Så vem startade fighten? Vet inte. Det är Diana. Allt är hennes fel. Va? Grönis, försök inte skylla på mig. Är du helt galen, Grönis? Nu kommer ju alla få dålig betyg. Diana, du, jag, allihopa. Lämna mig fred. Så Diana klagade till Smile att min kille Dima, som är fotbollskille och väldigt snäll kille. Alltså han älskar mig så mycket. Ja, Dima, ja, han älskar mig så mycket. Och som ni kan se, och han försökte stöta på Diana. Och då ville Smile slåss mot honom. Alltså, ja, så var det. Precis så. Så... Va? Grönis? Diana, ditt rapporteringsblock på mitt skrivbord. Du är infiltratören till hela grejen tydligen. Halleluja, rättvisa skit alltså. Grönis, vad har du gjort? Diana, lämna ditt rapportkort nu. Vi måste gå. Diana, vi syns i klassrummet. Shit tjej, vad ska vi göra nu? Diana, vi har bara en sak att göra. Att vänta på Grönis efter lektionen. Och få henne att förstå att hon måste berätta sanningen till läraren. Oj tjejer, jag är ledsen. Alltså jag trodde inte Grön skulle ljuga. Ja Diana, det är trubbel för Grönis skull. Diana, ska jag prata med läraren eller? Det är bara så sorgligt för jag hade ingenting med saken att göra. Och nu så utmanas jag som bråkstakare. Alltså om mina föräldrar får reda på det att, och tror att jag startar bråk på skolan. Alltså då kommer jag inte få ha någon födelsedagsfest. Och jag kommer sitta hemma själv och jag kommer bli straffad. Alltså, åh, det är så orättvist alltihopa. Tjejer, grodor av de som gjorde det här, säkert. Åh, såklart. De var de enda som log. Vill ni att jag ska förklara för läraren eller? Alltså, jag kan ju prata med honom. Smile, tack. Men jag provar att prata med honom själv först. Men om inte det funkar, då vet jag inte alls vad jag ska göra. Jag gissar, vi kommer alla få problem. Okej, hörni, vi måste gå till lektionen nu. Klockan längde för länge sedan och så står vi kvar här. Tjejer, jag kommer inte att gå på den här lektionen. Men jag kan prata med läraren efter alla lektioner slut. Ja, det gör jag. Gigi, beställ inte så mycket. Jag har inte så mycket pengar. Patrik, oroa dig inte. Ice, jag vill ha pizza och citronte. Det allra mest godaste. Okej, okay, och Marasha, du då? Och jag vill ha te med havtorn och passionsfrukt. Och det räcker så. Te räcker gott och väl. Jag vill äta. Nej, ingen mat. Jag har två bönportioner kvar och kan du få gratis. Ta hit dem. Marusha, dina armar, de liknar ju dina ben. Alltså, dina armar, jag vet inte. Jag kommer lämna dig. Ice, ge mig en portion bara. Ice, snälla ge mig någonting gott nu. Jag är så stressad. Jag kan inte tro, de anklagade Diana för att ha startat en fight. Men Diana har inte slagit alls. Ice, mår du till mig, tack.
Vet ni, Diana har inget med det där bråket att göra alls. Alltså tjejer, verkligen, bråkade de? Vem vann? En fight. Vad för fight, va? Ice, vart är mina bönor? Ice, jag vill ha pannkakor med choklad och honung på. Jag vill ha te, tack. Jag vill ha milkshake, tack. Okej, jag skriver ner det här. Men fighten, vilka fightades? Ja, Dima startade en fight med Smile. Men läraren anklagade Diana för det. Och nu vill läraren ha Dianas rapportkort. Ja, och om mina föräldrar ser en anteckning där i, då kommer jag inte få fira min födelsedag och ha någon fest. Alltså, det är så... Oh. Diana, livet är tortyr. Rättvisa har skipats. Diana, sluta leka så cool hela tiden. Vi är alla coola här. Killar, förstår ni inte? Diana har ingenting att göra med det här. Åh, tjej, vad ska jag göra? Vad ska jag säga till läraren? Diana, gå till läraren och berätta... Tjejer, jag blev så glad idag när Diana blev anklagad för att ha startat bråket. Tjejer, konstigt att visa till. Vi är ju inga skvallerbyttor liksom. Tjejer, vi är inga skvallerbyttor. Vi har bara mycket civilkurage och därför sa vi till läraren. Tjejer, nu måste vi berätta för Mike om allt som händer så att han vet att vi är fina flickor. Till skillnad från de där kaninerna. Men om kaninerna blir arga på oss för att vi berättar allt för läraren då? Det kommer de inte. Läraren Micke kommer att växa upp dem. Ämnet på den här lektionen är bråket bakom skolan. Vad är bråket bakom skolan? Jag förstår inte, vart är alla? Vart är infiltratören? Jag vet, infiltratören är på kaféet och hon älskar sitta där. Ja, de älskar att dricka kaffe och lemonad på rasterna. Okej killar, nu får de med mig göra. Nu kommer Diana få trubbel. Dina, älskar inte du Diana längre? Jag älskar Diana, jag ska ju allt för hon lämna Smile. Men hon har ju problem. Kostia, ibland är problem användbart. Hur länge måste jag vänta på bönorna? Den håller på att värms när du kör. Tjejer, jag är så orolig. Rasten startar snart och jag ska prata med läraren då. Och jag undrar vad han kommer att säga till mig. Diana, sluta oroa dig och lugna ner dig. Allt kommer att bli okej. Okay. Här Diana är min te. Alltså ta det lugnt. Berätta för läraren bara hur det ligger till. Tack Ice. Och jag hoppas att läraren inte skriver någonting i mitt rapporthäfte. För om man skriver någonting, då kommer ingen av er att komma på min födelsedagsfest. Jag förstår inte. Vad är ni här allihop? Alltså det är lektion nu. Micke, hej. Kan jag prata med dig lite? Mike, snälla lyssna på henne. Skriv ingenting i hennes rapporthäfte. Annars blir det ingen födelsedag. Varför ska jag vara snälla om inte eleverna är snälla? Mike, du är den bästa läraren. Du är cool. Lyssna tuntar, sluta upp med att spela bättre än vad ni är, för alla ser igenom det. Mike, snälla lyssna på henne. Hon har inte gjort någonting. Alltså, det var en komplott, jag lovar. Hej, var tysta nu, Diana du är skyldig. Ge mig ditt rapportblock. Mike, snälla ta det inte, snälla. Hej, vad är det här? Vad är det som pågår här, vad händer? Vad som händer? Smile, jag är i trubbel. Läraren vill ha mitt rapportkort trots att jag inte gjort någonting. Kom igen, stå upp för Diana nu. Klart jag ska, hej. Lyssna nu, det var inte Diana som började bråket. Det var jag som startade det. Det där har jag redan hört. Du vill bara skydda Diana. Ge mig båda era rapportblock nu. Orättvist. Orättvist. Tjejer, det blir ingen födelsedagsfest nu. Alltså, lyssna här Mike. Diana är min flickvän. Alltså, det var inte hon. Det var inte Dima. Han springer runt efter Diana hela tiden och fjädrar runt. Jämt. Jag har redan hört det där. Ge mig era rapportblock nu. Och sen en sak till. Nu är Smile i trubbel. Diana och Smile är i trubbel. Det är inga mer kärleksrelationer i den här skolan. Hörnäs, sweet couple, Diana, Smile. Jag väntar på er alla på lektionen. Åh, Smile, jag är i trubbel. Vi är i trubbel. Och allt på grund av fotbollsspelarna. Eller på grund av grönis. Jag är chockad. Jag vill kunna fira min födelsedag. Oroa dig inte Diana. Jag följer dig hem och berättar för dina föräldrar hur det ligger till. Åh, jag hoppas att min mamma kommer tro mig. Alltså hörni, alltså jag är i trubbel nu. Alltså gilla, subscribe till kanalen. Och så får vi hoppas att min mamma kommer låta mig fira min födelsedag. Ja, vi ses. Hej då. Hej, gick Mike eller? Diana, du är i trubbel nu. Diana, du har problem nu. Åh, jag är så trött på de här töntarna. Okej, Smile, vi går till lektionen nu. Tjejer, kom, vi går. Diana, oroa dig inte. Smile kommer prata med honom och allt kommer bli fint. Hoppas det.